det kom igen. Vi drar den här vägen. Ja. Så jag vänder om, så börjar jag kanske liksom gå, ja, liksom dans, och då kommer jag krypa. Då kommer du krypa och då kommer jag kolla på det. Jag heter Rickard Hasslinger och jag är slapstick-koreograf, eller koordinator. Jag är den som ser till så att alla fysiska scener blir roliga och säkra utförda. Jag är en gammal stumfilmsfantast, särskilt när det kommer till den klassiska fysiska humor med Buster Keaton, Charlie Chaplin och hela den där gardet. Och jag har ju följt deras karriärer, så jag har ju en specialist inom just det. Och jobbat mycket med slapstick och den tysta fysiska humorn. Om de kommer hit och tänker sig att de ska se filmen Diktatorn, så är de ju up for a treat. Det är någonting helt nytt, men ändå samma. Same, same, but different.